with the warlord Khan dead and Grimnir's terrible scheme revealed, the wise and handsome Vlad recommended that the wizards do the only sensible thing. Rather than waiting for the rest of the army, they should set forth at once, that they might discover the truth behind the terrible warlock threat. Ni borger leva sig sett kompletta spelen. Skuggfisk? Markedonke Midgard? Visma var allt du ni var. Eller skuggfisk markmedonke är en nullpåva. Varbas farkomst sår grepa nu varpa. Kamerebe fra Grimnir ska revidi. Ge fram en rosk. Thank you.
Lyssna! Ditt rop är där pinnågången. Dino Roma hera vi bundi Grimnir. Deva dock irke raba nostabli. Tider klant, furka skugg fiskanabi. Jiblo jo alle spratla hit. Konfronten Grimnir hos slott galenskapin. Nu, Egena, gu! Falsk visi, doren gientör. Ah, order kare dörje. Ge en pärdo. Blankdrön, kan ni vet här. Vaggen när ne vale je hab och krum. Da je umbrin to krum. Så då ni då du där honå. Je per redd idag. Så, bunden je i evig tid. Je spatsen ner klammer stig. Fan ni då order. Je tider pajar order. Revyga mid gorgi bild. Först i först. Jag vill ni Arvico ha mina durba! Ah!
Ni mer kraftsträng är ni förväntar. Det blodjo kampen, ni noll minnesdorb. Vran i då skill! Jonol, Yemakast, Danido, Portus.